när du hittar solen. Grymt. Ja. Här stressas det. Fy fan vad det ligger på nu. Thank you.
Up the heart in the left lane. Ifrån Järvenpää, Finland.
8. Det var för långt till vänster. Det är inget bra där. Nej. Får du ta Sundsvall istället? Tänker vi lite på slutet. Ja. Mälardrinken. Ja. Ja. Jag blev bra där. Ja. Thank you.
filma glass. Ja. Oh.